Vi ska från Urban till svensk seglings Grand Old Man som har storslagna planer. För några veckor sedan så blev Sven Irvin klar med sin båt som ska ta honom hela vägen från Irland till Nya Zeeland. En resa som beräknas ta hur lång tid då? Ja, men 300 dagar om allt går som det ska. Maria Forsblom på plats har bestämt träff med denna spännande man. Varsågod. Tack så mycket Tilde och Peter. Jag står här och fascineras över Sven Yrvind. Dels över kunskapen att kunna bygga en båt. Visserligen har gjort det sedan 60-talet, men ändå. Men också över modet att ge sig iväg helt själv. Kommer aldrig gå i land på runt 300 dagar. God morgon. God morgon. Jag tycker att det här låter livsfarligt. Vad känner du för den här resan? De flesta skulle vara livsfarligt för och det har väl sina risker. Ja. Men andra sidan så, ja, du vet vara i Stockholm. Det är inte så himla riskfritt också, särskilt som om man går på sådana fotbollsmatcher och grejer, vet du, man vet inte vad som kan hända. Va? Och trafiken och de här fästingarna som finns i land och allting sånt. Va? Så det gäller att välja, vet du. Men det är ju en lång resa. Vi har en karta som visar vilken otrolig sträcka du ska ta den med den här XLX. Ja. Vad ser du som den största utmaningen? Det är tidens tand, vet, att det liksom håller på dygn efter dygn, vet, vecka efter vecka, månad efter månad. Och man är så himla långt ifrån allting. Va? Så att... Hur förbereder du inför det? Nej, det är ju bara att ha ett starkt psyke, vet, och en god hälsa och en väldigt säker båt som jag har byggt själv. Så den här är superstark, den här båten. Vet, jag har tänkt på allting. Jag har hållit på över 50 år med de här båtarna. Va? Ja. Ja, du har i alla fall tid att gå igenom livets berg- och dalbana. Ja, ja. Jag har min telefon här så jag tänker att vi ska gå ner i båten för att visa lite hur det ser ut där nere. Om jag kommer ner, för att det är tajt med plats. Så jag... Men här kör vi. Här kommer då Sven att sova och här där jag sitter kommer han sitta och äta lunch. Och det är ju ingen queen size bed, ser ni? Det är 3 centimeter tjock madrass ungefär. Hur tror du att kroppen pallar det här? Ja, människan är ju världens mest anpassningsbara system, vet du. Så att jag håller ju på att träna nu. Nu ligger jag i båten, nu bor jag i båten och sådär. Och sen så har jag varit ute tidigare då, så man får ju börja sakta, man ska försöka få bra väder i början, va? Ja. Vänta på ett bra vädersystem så man inte kommer ut i stormar direkt, va? Sen efter en vecka så börjar kroppen vänja sig och så efter en månad så har psyket vant sig, då har liksom allt det här gruset från civilisationen trillat ner och så, va? Men du har ju faktiskt testat hur båten klarar av att vändas upp och ner, för att du kommer ligga upp och ner många gånger. Ja, det är ju den himla stora böljor, vet du, som borta, de här husen, de är ju... Ja, böljorna är som husen, vet du, de är 10, 20, 30 meter höga, va? Och så kommer brotten här, vet du, med fart kanske 50 km i timmen och dankar till i båten så att den snurrar runt. Va? Men den har stora överbyggnad, det är ingen köl på den här båten, den går bara 30 cm djupt. Va? Men vilken ändå utmaning det är, hur sannolikt är det att du kommer klara det här? 50% hoppas jag, ja. Och då hoppas vi såklart att det blir den lyckade 50%. Men om det blir misslyckat, vad innebär det i det här sammanhanget? Ja, då får man väl se det roligt. Det, jag vet inte det. Lyckas kan göras på ett sätt, men misslyckas kan gå på 1000 sätt. Va? Ja. Jag vet inte hur. Är du inte rädd för ditt eget liv? Nej, och jag menar, du är på långvården eller du är ute till havet. Ja. Ligga där i en sån här... Du vet, säng med massa nålar och grejer och liggsår och grejer, vet du. Nej, det skulle jag inte vilja vara med om. Nej. Irvin, du är en spännande man och jag tänker vi måste ju också ge oss ut med båten för att se vad den går för. Så det blir absolut. Upp till bevis om ungefär en timme. Ja. Ja, vi ses då. Till och Peter. Tack. Modigt, Irvin, måste jag säga. Vi ska till en annan person som faktiskt sätter livet på spel. Eller tar jag i för mycket då? Nej, vet du att jag tycker inte att du gör det. Sveriges tuffaste nästan 80-åring Sven Yrvind ska resa helt själv i en egenbyggd segelbåt till Nya Zeeland. Utan att gå i land en enda gång han startar på Irland. Men ja, vi måste forska mer i det här. Ja, Maria Forsblom, vi lämnar över till dig igen. Ja. Tack till dig Peter. Det var en bra sammanfattning där av det äventyr som Irvin kommer ta sig för här i ta sig an i april-maj. Har du som mål att gå sätta fart? Vad sa du? Ja, i april-maj vill du ta ut båten och börja färden till
Nya Zeeland. Det är en segelbåt, 4 kvadratmeter stort segel. Men åran fyller en viktig funktion också. Vad då? Jo, det är den där stilten att man ska ta sig fram. Va? Men sen behöver ju kroppen motion också, vet du, för att jag kanske kommer att vara ett helt år till havs. Va? Ja. På det här lilla utrymmet. Och det är jättelitet utrymme som du ser här, va? Ja, man får knappt plats när man står. Ja, och då har jag ju den här åran. Jag kan träna, jag kan hoppa i vattnet, jag kan simma omkring. Va? Men så fort det blir lite bra väder, va? Då tar jag fram åran och så vrickar jag med den. Vet du, och så kommer jag framåt och så ger det en tillfredsställelse. Ja, vi märker, vi kommer ju ändå framåt som ni ser, men särskilt fort går det inte. Vilken hastighet beräknar du att du kommer ha? Ja, typ 3,5 kilometer i timmen. Det är 2 knop i nautiska termer, va? Ja. Men andra sidan, det går ju dygnet runt. Vet du, jag ligger där nere och läser böcker. Eller jag kanske inte läser böcker, men funderar och grejer. Vet du, och sådär, va? Så att, ja. Nej, ja, du får det låta ganska härligt när du beskriver det så. Men du har ju inte med ett extra segel. Och jag tänker masten. Vi har ju bilder på som visar när du testar båten. För att den kommer ju välta, slå om kullavågorna. Kommer de inte gå sönder? Ja, den är superstark, den är ju bara 2 meter lång, va? Och ju kortare en grej är ju starkare är den, va? Mm. Så att jag tror inte att masten kan gå sönder. Och jag har provat med på jättetjocka kompisar, de vägde 100 kilo stycket, vet du. Och vi la upp den här på varsin ända och sen så hängde de och jag hängde med 270 kilo. Och den sviktade inte ens, va? Ja, det är bra test där. Men jag måste ändå fråga, för många undrar nu ändå. Varför vill du göra det här, Yvind? Jo, dels är det för miljöns skull. Vet du. Grejer blir större och större. Vet du. Det går åt mer och mer av jordens resurser. Vet du. Men här har jag 4 kvadratmeter segel och en åra. Och båten är liten. Vet du. Och sådär, va? Så att det kan vara en grej för att andra ska se. Ja, men vi kanske inte behöver så stora bilar. Vi kanske inte behöver så stora hus. Kanske inte behöver så stora grejer utav det och det, va? Ett modigt sätt att bevisa det, men jag önskar dig all lycka till. Och ni ser, vi har ändå tagit oss en bit på vägen. Jag hoppas att du kommer hela vägen till Nya Zeeland. Ja. Då får du höra av dig igen. Tack så hemskt mycket. Tack snälla för den här stunden med dig. Nej. Till och Peter. Varsågoda. Lycka till, Sven Irvin, och tack så mycket för idag, Maria.